Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Roems Maskin, vi tar hand om mera fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer, ICA Supermarket Spara Våxnäs, för oss är lagkänslan viktig, Byggakustik, Undertagsentreprenören, Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund och OKQ8 OK Voxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna igen på vår eh, sammanfattning av sportåret 2016 på Glimt. Vitt eh, emot mig har fått en ny här här, Robert Sundberg, klubbdirektör Kvalta Crusaders. Välkommen! Tackar, tackar! Det händer mycket här nu, det är vinter, det är mörkt, bollen rullar inte eller någonting men, men du har mycket att göra ändå. Ja det är väl egentligen våran hektiska period nu egentligen om man tittar på då att etablera laget inför nästa år med allting från upplägg på, på träningar till tränare till spelare, importer, rekryteringar, behålla också många i den truppen vi har idag. Om vi börjar hemma 2016 och som ni återigen ska väl säga vinner guld då, men, det var ju många, ni tappade ju många spelare till den här säsongen här och det, det var väl nyckelpositioner och så men ni har löst det där? Ja det är väl den offensiva linjen som, som var lite orolig in, inför året här. Vi rekryterade ett par killar in till föreningen då men några skador och så vidare gjorde att vi fick ju Snacka med några som då hade valt att lägga skorna på hyllan som hjälpte oss att slutföra säsongen i alla fall. Ja men då, då var det lite rådigt här. Alltså, nu tänker jag på början, eller förra vintern när du satt i det här läget. och vill säga januari, februari, mars där. och, och få ett slagkraftigt lag då. Ja det, det är utmaningar när man ligger på topp, det är ju inte bara vi som försöker få spelare till oss utan det är ju både klubbar i, i Sverige och Europa som försöker uh, prata med våra spelare och se. Uh, och det är en osäkerhetsfaktor innan, innan man får en förlängning på alla och uh, vet vilka som ska fortsätta och inte. Ja, det är ju två stora mål då naturligtvis, försvara guldet i andra men sen så var det Champions League också. Ja det var väl den enda missräkningen egentligen under året då, vi var tidigt på säsongen. Fick möta ett mesta lag som vi inte visste så mycket om. De hade gjort en hel del rekryteringar då eftersom de skulle spela Champions League och vi har inte riktigt samspelat med ny quarterback, ny koordinator och lite nytt folk så att det blev lite tagna på sängen tyvärr som blev den enda plumpen i protokollet i år. Mm, det var det jag tänkte på lite grann att ni blev av med den quarterbacken ni hade förut där och det, det, det kändes ju på förhand som att det var en Största förlusten till, till säsongen? Absolut, det var, det var absolut en stor förlust. Anders gjorde ett fantastiskt jobb under, under fyra år. Eh, så sett. så att det, det är ju stora skor att fylla. Det är svåra positioner att täcka upp? Ja, ja det är, liksom, det är ju nyckeln i hela anfallet, det är spelfördelaren, han som ska ha koll på allting. Och, eh, nu har du ju inte kört med exakt samma system, liknande system under många år. Eh, så han, han blir ju varmare och varmare i kläderna, det märkte vi också då. När, när, när han lämnade så, så var det återigen en ny koordinator och en ny quarterback. Och det, det tar några matcher innan man är, är fullt upp och, och snurrar igen. Mm, om du vill sammanfatta säsongen spelmässigt, då, vad, vad, vad säger du då? Jag tycker vi, vi hade ju en problematik i början på året med, med, med mycket skador som man kanske normalt sett drabbas under säsongen. och Vi hade en väldig utmaning. Vi hade 16 matcher på 16 helger planerade då inför året. Då, eh, vilket innebar att vi var tvungna att ha en bred upp. Eh, nu fick vi mycket skador i början som faktiskt kom in under säsongen. Så vi var nästan hela och friska till slutet. Och det märktes väl också att det var, det var då vi presterade som bäst. Mm. Har ju haft ett försprång på de andra klubbarna i flera år nu då. Men... Det känns, det känns som ni behåller det och nästan förstärker det. Ja, det var jämnt i slutspelet i år. Det var bara tre poäng som vi vann över Tyresö med och det blev tolv poäng i finalen. Så det är väl jämna siffror så sett, även om vi känner att under säsongen så har vi ofta haft ett spelövertag, låtit då kanske spelare som inte har fått så mycket speltid komma in så att siffrorna har väl kanske inte varit riktigt så stora även om det känns som vi har tagit ett kliv framåt. Men det är också övriga amerikanska fotbollsfärg sverige gjort, vilket vi tycker är jättekul för vi vill ju spela de här jämna, tajta matcherna när man inte riktigt vet vem som vinner. Känns det som att amerikanska fotbollen generellt är lite i uppgång? Ja, det tycker jag absolut på, på om man tittar på ungdomsverksamhet och bredd. Eh, sen är det ju så att de, de bra blir bli, bli bättre. Eh, det är ett glapp i, i nästan alla divisioner vi har, Du vill säga att de bästa och de eh, som ligger längst ner, det är ju det är en viss skillnad absolut. Men, men jag tror att sporten som helhet håller på att lyfta eh, bara intresset för amerikansk fotboll om man tittar på NFL och, och så vidare. Som vanligt så är det här när det börjar visas lite kanaler här. Då. Det ser vi absolut frukten av. Mycket ja, kändisar och så vidare som börjar snacka om att man följer i olika tidningar. och Det är också lite ringar på vattnet så det, det tycker vi är jättekul. Nu sitter du i ett viktigt läge här och det är mycket som händer ute. Dels bygger du en trupp här då, och sen så, jag menar ni satsar väl på ett nytt sm som vanligt får jag väl säga. Man det är någonting som heter Big Five eller något, Är jag rätt ute där? Big, Big Six. Någon ny Champions League-modell här som, som, som ni kan hamna med i också, så ni har det också till den vanliga ja, verksamheten. Då. Ja, det är lite så vi, vi har liksom byggt upp vår förening. Det är att vi, vi ska ju naturligtvis vara med och slå, slåss i, i toppen i Sverige, men också faktiskt kunna få, få testa mot toppen av det internationella motståndet i Europa. Då. Vi har varit med i Champions League i tre år, vi har tittat på en möjlighet att vara med i Big Six. Det finns ett par andra europeiska turneringar också som, som, som vi kollar på om, om det skulle vara ett alternativ. Vad krävs det då för att vara med där? Då? Breda upp och bättre spelare naturligtvis eller organisatoriskt, det, det är ett stort steg där det då kanske? Ja det, det är ju den, vad ska man säga, liksom den, den mest utvecklade turneringen, nu har ju de lite andra regler. Det vill säga att de, de får ha lite fler importer och det är ju någonting vi behöver titta på. Är det någonting vi kanske ska ta in i så fall just för den turneringen? Eh, organisatoriskt är det kanske inte så stor skillnad men, men det är ju fler tuffa matcher vilket är det på kräva. kort tid ni skulle ta in spelare Ja precis, då blir det under en period som, som den här turneringen spelas som vi då får ha lite extra spelare just där som vi inte får ha i, i svenska serien. Hur ser du på laget som det ser ut idag då? Det är väl lite som förra året. Vi är väldigt starka på vissa positioner. Det är väl ett par positioner som vi känner att vi behöver stärka upp. Vi har en training day nu på lördag. Där vi har 20-25 stycken spelare runtifrån Norden då som kommer hit som är intresserade av vår förening och vi vill visa hur vi tränar. Även om det inte blir en övergång så har vi visat att så här tycker vi att man ska bedriva elitträning. Då och de får vara med och testa på och se ifall det kan komma någon där kanske som passar in i lagbygget. När du söker spelare här, då, tittar du åt USA eller inom Sverige? Eller hur, hur jobbar du? för Det är oftast att prata som en ny amerikan. Då. Ehm, tittar vi först och främst på, på Sverige så... Det går det ju en rak värdning i Sverige? just ja, och det är det som är våra primära rekryteringsområden. Vi mm. vill ha våra juniorer komma upp och se till att de blir etablerade. Vi vill spetsa till med, med svenska på några positioner. Ehm, vi tittar också på europeer då också kanske då lite mer yngre talangfullare som inte riktigt har blommat ut, som känner att det här är en möjlighet att utvecklas och få visa upp sig. Ehm, när vi sen har stabiliserat det så, så vet vi också att vi har möjligheten att ta in Amerik som det finns en, en bra utbud av så att säga, som, som kan gå in och göra en impact i, i Sverige. Det har ju varit så tidigare att på nyckelpositionerna så, och det finns ju också i en del andra sporter, så är det ju amerikanska spelare. Men ni har ju trots allt haft svenska spelare på de positionerna också så ni är lite föregångare där kanske? Ja, vi har ju haft det. Vi började ju med i tidigt 2000-tal här med bröderna Larsson som bland annat var med och, och spelade quarterback. Eh, sen har vi ju haft en, en tradition av, av att importera då, eh, amerikaner på den positionen tills, tills Anders dök upp och, och, och hade sin sejour i föreningen. Filip eh, nu då som, som är vår nuvarande Astridan. quarterback, Julin. Mm. Han eh, är ju lite vad man kan säga både svensk och amerikan. Han är ju svensk pappa och eh, då har det växt upp i USA men eh, har egentligen utvecklats som fotbollsspelare mycket i Sverige. Mm. 2017 då, var har du för något förhoppningar då? Förutom ASM och, och för föreningen i stort? Vi tittar ju på hela föreningen så har vi ett antal projekt och, och målområden som vi jobbar mot. För A-lagssidan så är det naturligtvis att ta ett nytt guld. Vi vill vi vill åtta raka, vi vill, bli, vi vill bli bäst i stan så att säga. Mm -hmm. Men sen så också då få gå långt i Europaspel. Damerna hoppas vi tar sig till slutspel för första året. Det är deras tredje säsong de går in i nu, en bra stav vi har byggt upp runt, runt damföreningen. Eh, stärka upp då, utvecklingslag och, och juniorlag. Men också titta längre ner i åldrarna. Vi fick ju ett, ett stipendium från Helmiastiftelsen bland annat som vi ska nyttja till att försöka bredda sporten till, till de yngsta. Då. Eh, nu 11-turnering som vi skapar själva då, med lag från alla kranskommuner. Mm. Den här rekryteringen här då. Det, det är många som är intresserade av att spela amerikansk fotboll och då, då hjälper det naturligtvis till att det går att se på TV. Ja precis, och, eh, vi hade ju en satsning i år då, som heter Friday Night Football där vi syntes på tv, eh, nationell tv i, i grundserie, så att säga under hela säsongen vilket var ett, ett bra lyft för både oss och, och föreningen naturligtvis. Men eh, hela amerikanska fotbollsförbundet och klubbarna, går i takt med varandra då, för att lyfta sporten eller ja. finns det lite olika idéer? Eller? Ja det finns alltid olika idéer vilket jag, jag förordar, vilket jag tycker är bra. Att, eh, ju fler idéer så kan man ju eh, se vart lyckas vad så att säga och sen försöka namna det på andra Uh, orter eller områden så att säga. Så att, uh, det är väl bra men det känns som att det är drag runt idrotten och det är det som är det är roliga. Mm. Robert Sundberg, klubbdirektör, Karlstad Crusaders, uh, tack för att du tog dig tid. Tackar. Och till er andra här, ni ser, eller fortsätter väl att se på Glimt TV och uh, följ oss naturligtvis på sociala medier. Instagram, Facebook. Sitt kvar. Glimpsport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Roems Maskin, vi tar hand om mera fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer, ICA Supermarket Spara Våxnäs, för oss är lagkänslan viktig, Byggakustik, Undertagsentreprenören, Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund och OKQ8 OK Våxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Våxnäs.